Juven som skjuter. Och täckande Sjög, Nord framför. Rögle är fullt landskap. Här kommer Leon Bristedt. Här kommer Leon Bristedt för ett fjärde Rögle-mål. Välkommen till SM-final! Mora just måste göra mål. Det var här i Sibirienskogen som Gösta Pollen kungen Karlsson den 18 maj 1946 bevittnade en UFO-landning. Historierna har varit många kring UFO-landningen och en av dem har kommit att betyda mycket för Rögles historia. När Pollenkungen kom hem märkte han att han var täckt av ett gult pulver. Ett pulver han först trodde var livsfarligt. Men det visade sig vara björkpollen från landningsplatsen och inspirerad av händelsen började han tillverka pollenmedicin. Och pollenmedicinen gjorde honom till multimiljonär, vilket i sin tur betydde en hockeystatsning utan dess like i nordvästra Skåne. Det var på 1960-talet som hockeyn på allvar sattes på kartan i Ängelholm. Allt tack vare entreprenören Gösta Pollenkungen Karlsson. I början på 1963 togs beslutet att Pollenkungens företag AB Sarnell skulle bygga Vegeholms isstadion. Pollenkungen lät bygga en kombinerad lagerlokal för Sarnells pollen som användes på somrarna och en isstadion som Rögle kunde använda på vintern. Vegeholms ishall blev den fjärde inomhusarena för hockey i Sverige och entreprenör Karlsson investerade hela 1,2 miljoner på den 13 oktober 1963 stod ishallen klar att inviga. Ishallsbygget var starten på Pollenkungens stora hockeysatsning. Under de kommande åren värvades flera stora namn till klubben, trots att klubben inte spelade i högsta serien. Stjärnor som Marty Quick, Des Moroney, Kjell Nilsson och en av svensk hockeys största genom tiderna, Uffe Sterner, valde spel i den grönvita dressen. Pollenkungens satsning satte Rögle på kartan, men lade också grunden till den fina ungdomsnation som funnits i Rögle genom alla år och som byggt klubben till vad den är idag. 90 år efter att det